Hur många här inne har en naturlig positiv koppling till konsensus? Ja, ungefär hälften. Mm. Intressant. Får se om det är förändrat efter att jag har pratat eller om det går åt andra hållet. Man vet aldrig. Vad är då konsensus, menar jag? Jag menar att det är ett gemensamt sökande efter en lösning som alla aktivt kan stödja. Och det är det som är, det är liksom kärnan att få till alla de där delarna. Att vi gör det ihop. Att vi söker efter en lösning. Vi tar inte redan färdiga lösningar. Och att det är någonting som vi alla ska kunna ställa oss bakom. Hur gör vi det här då på CRISP? När vi har ett sånt här möte. Ja, då har vi stulit lite i konsensus. Det finns ganska många olika konsensuskretsar och community, som man säger så. Och sociokrati är en utav dem. Och jag menar att konsent egentligen bara är en konsensusmodell. I grunden kommer det från kväkarna, men det behöver vi inte gå in på nu. Så vi har ett antal handsignaler som vi använder när vi fattar beslut. Och då har vi den här signalen. Upp med tummarna nu allihopa. Det här betyder att jag ställer mig aktivt bakom det här och kommer stödja det här beslutet. Så det är inte bara, nej, det är okej. Jag är aktivt bakom det. Och sen har vi tumme åt sidan. Tumme åt sidan, tack. Det betyder att jag tror på det här. Det här verkar lovande, men jag vill prata mera. Jag har inte sett alla perspektiv eller aspekter som jag vill ha med i ett sånt här beslut. Och så har vi den här. Vad tror ni det betyder? Blocka. Jag ställer mig emot. Och då är det viktigt att jag ställer mig emot utifrån principer som gäller för gruppen. Det är inte bara så här, nej, jag känner inte för att vara med här. Och det är också ett aktivt beslut eller en aktiv handling att jag har ett alternativ eller jag är beredd att prata om ett alternativ. Men det vi har nu, det kommer jag inte ens med liksom små förändringar att ställa mig bakom. Sen har vi en fjärde signal som är inte lika vanlig i konsensuskretsar. Och det är, vi använder handen så här. Att titta, några satte upp handen. Och det är, jag ställer mig utanför. Och i mer traditionella konsensuskretsar så är det där, jag har ett personligt motiv som gör att jag kan inte leva med det här beslutet. Det kan till exempel vara någonting med vapen eller liknande. För vår del på CRISP så är det istället ett bra sätt att skapa nya cirklar. Så vi har den här stora cirkeln och så försöker vi fatta att vi har gemensamma resurser eller problem eller saker vi vill göra ihop. Och sen då kan man säga så här, jag är inte med i den här cirkeln. Jag ställer mig utanför cirkeln och då får vi en cirkel av människor som är intresserade av saken. Och så några som säger, nej men vi struntar i det där. Men jag tänker inte aktivt motarbeta er. Nu ska jag byta slide, tänkte jag. Så jag ser den här typen av sätt att fatta beslut. Den leder till tre fördelar. Så det första är att den stärker gruppen. Den här aktiviteten att fatta de här och söka de här besluten tillsammans. Den stärker gruppkänslan och samhörigheten. Bröder och systrar. Vi får bättre beslut därför att vi tar längre tid på oss och inkluderar många olika perspektiv. Och vi får också större uppslutning. När vi väl har fattat vårt beslut, då är alla med. De som har sagt, i slutändan så strävar vi ju mot då vad konsent kanske möjligtvis betyder. Har vi nått ett beslut, då har vi alla tummarna upp i rummet. Eller några som har ställt sig vid sidan av. Det innebär att alla kommer är med på det här beslutet. Det finns ingen motstånd mot det. Då har vi lite vanlig kritik. En är, ja men konsensus, det är ju bara kompromiss. Det är en nedvattnad version av det som borde ha blivit. Och det andra är det som konsensusträsket igen då, att det tar så lång tid att göra det här. Men då är frågan, vad är det man ska mäta framgång i? Är ett fatt snabbt, att man kan fatta beslut fort, är det bra? Om det var rätt. Mm. Varför fattar vi beslut? Är det för att fatta beslut?
Ja, för att förändra någonting i verkligheten. Hur brukar det gå när några chefer sitter på ett rum och fattar ett beslut och så skriver de det på ett papper och sen skickar de ut det till arbetarna? Ja, det brukar aldrig bli genomfört. En stor del av organisatorisk frustration, det handlar om att beslut fattas som sen aldrig genomförs. Min erfarenhet när man gör konsensus, det är att när man väl har fått beslutet, som jag erkänner, det kan ta lite tid. Vi jobbade med ett code review beslut på Spotify här om senaste månaden. Det tog en månad att få igenom det beslutet. Men när beslutet var redan när beslutet var taget, då var förändringen redan genomförd. Så att ta beslutet är ofta att genomföra själva förändringen. Står den där? Är det där antalet minuter kvar? Ja. Ja. Vad finns det för andra sätt att fatta beslut då? Majoritet? Ja. Vad händer när man fattar majoritetsbeslut? Ja, hur känner sig de där 49 då? Sådär kanske. Hur brukar det gå med perspektiven när man fattar till exempel majoritetsbeslut? Precis. Man får ganska snabbt så här lite olika alternativ. Och det är mitt alternativ. Det här är bäst. Och så står den andra. Nej, det här är bäst. Och så blir det två olika alternativ som inte möter varandra. Om chefen fattar besluten, hur blir det då? Tror ni den personen har fattat bäst beslut? Jag skulle säga att när i princip alla andra beslutsformer som är både kompromiss, majoritetsbeslut, chefen bestämmer eller chefen bestämmer efter att han har frågat en grupp. För då sitter de så här och pratar till chefen. Då jobbar man inte horisontellt tillsammans. Det är så här, stärker inte gruppen, tvärtom, det splittrar ofta gruppen. Det blir inte bättre beslut, tvärtom, det blir ofta sämre beslut för man tar inte hänsyn till de andras behov. Man har inte sett alla perspektiv. Ett bra konsensusprocess, den har så här emergenta egenskaper. Nämligen de idéer och beslut som kommer ut en konsensusprocess, de är helt enkelt bättre. Och som jag sa, man får större uppslutning. Och ofta är beslutet redan i praktiken genomfört när man har fattat beslutet. Ja, det är 10 sekunder kvar. Tack så mycket.